Många äldre drogas. 79-årige Charlie Lindberg i Karlshamn fick 9 mediciner. Nu kan han varken gå eller prata längre. Han skulle upp till Karlskrona, men det var fullt. Och sen vidarebefordrade de honom ner till psyk. Han kom in till psyk på 21:an här i Karlshamn. Och drogades ner då, va? Så jag såg honom när han hallucinerade och kröp fram till mig. Va? Jag var ju på besökstiden då på eftermiddagen. Och han ville bara följa med mig hem. Va? Och det är ju hemskt. Han sprang i hela lokalen där. Va? Ja då, han vet om det här själva. Då när du begärde en läkemedelsgenomgång så hade Charlie 9 olika mediciner. Ja, det hade han. 5. Enalapril, 5 milligram. Sen fick han ju ett blytäcke över sig och de la honom i sängen. För de trodde ju att han skulle bli lugn utav det i alla fall. Va? Men det är ju rena rama tortyren. Eller hur, Charlie? Det var inget vidare. Nu har ni bytt äldreomsorg och är på Solrosen. Hur fungerar det här? Det är jättefint, va? Vi har så bra här. Både jag och Charlie. Ja då, det har Hur ser Charlies dagar ut här? Varför behövs det mindre mediciner? Ja, man behöver inte ha. De ska ju inte vara omtöcknare. Utan de ska ju vara så de är med. Eller hur? Ja. Man ska ju veta vad man gör också. Lite gärna, och är man lite gärna dement så betyder det ju ändå mer att man kan vara med. Han har varit med och byggt den och sen har han varit på...